4, 3, 2, 1, kör! Bak till vänster 6, till höger 5 plus 60. Vänster 4, över lyft 80. Vänster 5, till höger 5. 60. Vänster 6, 50. Höger 4, till vänster 4. Förbi vägskäl och halvlång. Till krön i höger 5, 100. Vänster 5, 60. Höger 6, 80. Höger 3 plus med sten inner, 30. Vänster 5 minus, 80 till vänster 4 plus över krön, 120. Höger 6, över litet krön, 120. Bakdämpare och håll vänster. 150. Vänster 2 plus, till höger 5. Höger 5 här som jag har lång och griper. Vänster 2 plus här borta. Oj då, 80. Höger halvgång, ja. Ja. 80, till vänster 6, 150. Ja. Höger 5 ner, över lyft och smalt 60. Vänster 4 minus, över krön 80. Vänster 5 över krön 50, till höger 5 minus, över krön 80. Vänster 5 minus, halvlång och nyper 50. Vänster 5 40 till höger 3 minus, halvlång och nyper igen, halvlång och nyper 2. Och sen är det vänster 4 plus, till höger 2 nyper något. Till vänster 5 över litet krön 50. Krön och 30, till höger 4 över krön 60. Vänster 6, höger 6, krön 80. Vänster 4 minus och 100. Höger 6, krön och vänster 2 plus med sten in där. Över krön och 50, till höger 6 över krön 60, till vänster 5 minus över krön och ner 40. Höger 3 minus och kring 250. Över litet krön. Vänster 3 plus nyper. Höger 4 direkt. 80 över litet krön. Vänster 4 plus ner och krön och öppnar lucka 40. Höger 5 till öppen, höger 1 i vägskäl. Till vänster 5, nyper minus, till höger 5. 30 till höger 1 i vägskäl, från. Vänster 4, 60. Krön 40. Och vänster 4 plus 50. Höger 4 plus, halvlång och räcke ytter. 80, krön och 40. Vänster 3 med sten inner, 100. Litet krön, 150. Höger 4 öppnar, lång och över krön och förbi mål och 200. Stå på. Höger 5 över krön och nyper något till stopp. Oj, oj, oj. Jävlar, glömde jag.